Jag ska spela Beyond Two Souls. Oh! Sorry. Kan jag få dansa? Vi ska inte mer så sätta oss dansa. So good. Yeah. Hoppas att hon inte tycker jag är tönten nu. Oj då. No, I'm not gonna stop. I love this. Never stopping. I love this. This is great. Fine. Så, vad händer? Gick de ner från dansgolvet bara för att jag började dansa? Jag hänger inte med. Grejen är jag för mig att han luras. Egentligen vill jag ifall en kille raggar på mig, you know. Jag gör så gott jag kan. Nothing special. Alltså på spel på riktigt så hade jag varit så här. Boring. Så du, så här är jag. Jag är så himla självkritisk. Can I... Sorry, yeah, just dancing's not really a thing, is it? No. Get the hell away from me. Yeah, she's been following me around like a puppy all evening. What did I say? Begging for it. Oh, and fucking she's a slut asshole! Too. I never wanted to invite her when Mom made me. Äckel! Yeah. What do you do with witches? You burn them. Get her! Please! Sluta! Jag försöker! Åh, en smärglob. Åh, vinter är snart här! Nästa månad är oktober och då tänker jag börja på min vittjacka. Punkt slut. Aha, gud vad annorlunda det var idag då. Men jag vann ingen medalj för det. Training starts tomorrow 5 a.m. Don't be late. Such a good looking guy, I want him. Okej, okay, I'm ready. Yeah! Nu! Yeah! Ooh, nej! Fan, fel håll. Yes. Gotta run! Yeah! Damn, I am so freaking cool! Yeah! I'm ready. Fuck yeah. Well, this I'm not as good at. Very complicated. I don't understand shit. Nej, men vad fan ska detta betyda? Herregud, jag är så glad att jag inte behöver göra mer skola, alltså. Not again! Nej! Jag gör fel! Fel håll, okej! Sånt här kunde jag göra när jag var yngre, så bröt jag benet och efter det så har jag aldrig kunnat göra det igen. Jag blev både fet och ovig efter att jag bröt benet. Damn, nu blir jag nervös! Är det riktiga? Yeah. Aiden, can I use your help now? It feels... Bang. Bang, I'm dead. Fuck. Do we have to spend the whole fucking night here? Let's do it again. Nej! Jag vill inte göra om, helvete. Fan, jag hade. Not bad, Jody. But if this wasn't an exercise, you'd be dead by now. You gotta open the door. Sit down. Oj, men gud, take a chill pill. Aiden, you're the best. Thanks. By the way, you can call me Emma from now on. Varför ska barn vara så jävla elaka? He was trying to defend me. He thought... I'm sick and tired of your stories. Jody, this time you're really gonna get it. And now! Oh, där kom första gissningen. Jag är inte för att jag är trött. Just say. If jag är en äldre människa.
As long as you ain't killed somebody, it's fine by me. Nej, han sitter och dricker alkohol. Nej, fan, jag vill inte prata med dig. Jag ställde dig i spegeln med. Hur är det med dig då? Vad håller du på med? Vad är det där? Håller han på med droger? Nej, då går jag härifrån också. Yeah, no shit. No shit. Mitt favoritord. 10 bucks says you come around the back with me. Jag vet inte vad jag gjorde förra gången att acceptera. Du har du aldrig trott på tårar. Jag gjorde rätt. Det passar inte för en. Om man är över 15, om man är över 15 på. Finns inga känslor kvar. Kan du förstå? Två våta kinder, de torkar lika snabbt igen. Man rår dig för att tårar rinner. Sorry. Men sådär nära kan vi inte stå utan att trilla ner. Jag vet inte om hon ska krysta. Nej, du får bara krysta när det verkar. Nej, det är fan ingen mening att säga det. Jag får inte till mig. Andas hjälpte inte ett jävla skit under förlossningen. Det som hjälpte var fan att skrika rakt ut. Men det gillade ju inte sköterskorna. Och så, du behöver inte skrika, det hjälper inte. Jo, för mig hjälpte det fan, för jag vill att alla ska veta hur jävla ont jag har. Och det hjälpte. Kan inte vinna någon jävla trofé för någonting längre, eller? Please, Nathan, just nej, men... Vilka perioder hon har. Herregud. Oj. Nej, jag kom inte så här långt förra gången. Jag måste vinna en medalj för detta, kom igen, eller en trofé. Damn, that's hot. Yes! Bästa vänner var jag en trofé för. Oh, so beautiful. Nej! Oh! Jag visste att jag hatar den här delen. En hund såg lite ut som en råtta. Inte för att jag hatar råttor så. Jag hade kunnat tänka mig att skaffa en råtta som husdjur om Emilio vill ha det. Kan jag testa att inte äta eller? Help yourself. Oh. Okej. Okay. Då skiter jag i det igen. Jag antar att jag tar lite mat då. Jag. Så där ser jag ut när jag sitter på bussen. Eller när jag är bland människor. Får, nej, får land. I'm so funny, I know. Gosh, I wanna sit next to the good looking guy. Nej, jag får sitta ensam. Fan. Do you always ask so many questions? Miss, I'm just trying to make conversation. I have a lying kille. Don't mind him, Jody. He's okay when you get to know him. Så den man inte vill ha är fan alltid trevlig. Varför är det alltid så? See you later. Alligator. If you want to take a shower, it's behind the barn. Ladies first. It's fine by me. Tycker du jag luktar eller? Damn. Det är såna folk frågar vill ha tuggummi. Då vet man att man stinker i munnen. Men det här gillar vårat rum. Ja, okej, vi går in och lägger oss hos Jay då. Eftersom att jag inte kunde impa på han med hästarna. Kanske jag kan impa på han på annat sätt. If you know what I mean. Nej, okej. Okay. I have to tell you something. But first, can I have a kiss, please? Hej. Jay!
Jag vill också ha en kram. Oj, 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 oj. Har han någon god parfym eller? Lyssna, härlig svett från en man. I don't care what you think. I'm not going anywhere. Jesus, listen up, Miss Holmes. I don't give a shit about your pathetic adolescent pouting. All right? You can rant and rave all you want, but just shut your mouth and do as you're told. Okay. Yeah, I'll bring a kick-ass bottle of wine. See you later. Åh, vad mysigt! Det får ligga skräp på golvet. När han kommer. Åh, jag känner mig typ äcklad av detta att jag inte har försökt fixa någonting. I mean, jag ska ha en snygg kille på sök. Det är inte okej att det ser ut så här då. What is the clock? Oj, nu kommer han. Just hold on, I'm coming. Det är jag. Jag ska ha killa på en sak. Oh my god. That is some ugly clothes. Ganska så... Nej, hon städar upp en råfan också. Jävla skit. Jag har ingen val. Obviously, första gången jag spelar detta så valde jag sagt den sexiga klänningen ändå. Men då, vi tar på oss det här. Chateau Margaux, 2001. The guy in the store said it was a pretty good year. That sounds good to me. Åh, han har sagt såhär stått där i hallen och bara det här är det första jag ska säga. Sorry about the mess. Oh my god, no, jag var pinsam. No, jag har precis flyttat. What's lived in? Jag har precis flyttat. Jag skräm. I'll get the Oh my god, alltså för riktigt jag skäms. Oh my god, gud vad pinsam. Känns lite stelt. Vi har typ inte haft någon konversation. Do you know apartment? Kan jag skita i att skåla eller? Nej, jag måste nog göra det. Oh my god. Fine, that's so good. To my new apartment. Oh my god. You keep the change. Thanks. I ordered pizza. I hope that's... No, pizza's good. Don't sweat it. Okay, vad sexigt. Någon har redan käkat på pizzan också. Oh my god, det där var så taskigt! Det var så taskigt! I'm so sorry! Parents, do you, Oh, vad gulligt! Han försöker! Det var länge sedan jag träffade en kille som försökte föra en konversation med mig. Jag vet typ börja lipa. Jag vill också vara i den här situationen. Yes, everything's fine. Bara jag och en kille i fin läge. He's just feeling a little nervous. It's okay, really. Försöker lära känna varandra, men nej. Did Nathan ever manage to explain to you why you have this? Oh my god, that breaks my heart so much! How many soldiers? The soldiers bleed, oh, before it's so away, let it be a forgiver. Get rid of them. Ja, men det är en bra låt. What do we do now? Just give me a second, okay? Just a second, it's my favorite song we gonna play. Stop calling, I don't wanna talk anymore. La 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 la. I just wanna finish this game. Nej, men jag börjar känna lite så. Jag vill bara bli klar med det här spelet för att jag inte vunnit så mycket trophies då. Of course, you also have to tell me what happened when you crossed the containment field. Just say nothing, you hear me? I'm going to ask the same questions over and over again until you answer them. What is your name? Oh, det här är fan jobbigt. Perhaps you will not remain silent if I go a little further. No!
God! Ah! This is so unnecessary. You only have to answer and this nightmare will come to an end. Undrar de mot han? Ska de ut hans ögon? Answer. Jag känner mig så jävla taskig mot honom. Aiden, I need you. Where are you now that I need you? Dun, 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 dun. You're going to die here with me. Oh. Yes, I'm winning. Oh, for fan, vad äckligt. Ryan. Jag vill med mig, va? Ja. Fy fan, vad kallt det där måste vara. Det kan man inte överleva. Men jag kan inte dö här. Men jag bryr mig inte om det nu, för jag vill inte att han ska dö. Nej, men jag vill inte att han ska dö. Good night, princess. Is Nathan okay? When will I see him again? Oh. I don't know, honey. He hasn't left his office in 3 days. Vilket var dramatiskt den scenen var ändå. Hur skulle man inte kunna gråta åt det där? Att hon är död och han bara ger upp och lägger sig bredvid henne. What did you say? It was so quick. Mommy couldn't do anything. But it didn't hurt. Stop it, Jody. It didn't hurt at all. You hear me? Stop it right now. We are here, Nathan. We're right by your side. Emma. Laura. We love you, darling. We'll always love you. Talk to me again. Jody. Make them come back. Make them come back again. I can't. They've gone. Please. Don't leave me. Don't leave me. So much. Jag tänker mig det, typ om man förlorar någon nära så är man väl... Vi bara vill bara få tillbaka den personen, de personerna. Bara för att rädda resten. Oh my god, han är där, han lever! Ja! Listen. Jody, I know it's been complicated between us. And I didn't always do the right thing. But maybe we could start again. You know, try and build something together.
After all the stuff we've been through, maybe we could make it work. You lied to me. För att jag gjorde antagligen inte det förra gången, men det gjorde ont i hjärtat, men jag vill ha honom. I could never trust you. I'm sorry, Ray. Jag har ont i hjärtat, men jag vill inte göra så hjärtat. Men jag vill... Well, whatever you do, just remember I'll always be there for you. Ja! Ah, there you are. Nathan's looking for you. Come on, I'll take you to his office. Later, Ryan. Oh, you know what? I got a single malt in my office that needs sharing. Meet you in a few? No, I don't think I... Come on. Don't make me drink it alone. Waste of a good bottle. I'll tell you what, I'll find you, okay? This way, Jody. Jag kommer sakna dig. Jag väntar på att det ska komma en liten spaningsgrej här nu, från nu vet jag spelar mer. Och nu drar vi igång del 11 av Beyond Two Souls. Och som jag sa i förra avsnittet, så tror jag att detta kommer att vara det sista avsnittet av den här spelserien. Oh my god, jag börjar faktiskt rysa lite. Jag känner mig faktiskt lite lost fortfarande från förra avsnittet. Jag vet inte, efter det avsnittet, jag grät ju ganska mycket på slutet, så har jag gråtit ganska mycket rent allmänt. Jag har gråtit idag, liksom, jag vet inte vad som är med mig. There's one last thing I'd like to ask. Nej, jag vet inte vad som ska hända. Helen. Laura. De ser inte ut att må bra. Let us go, Nathan. You're hurting us. You've got to let us go. Let us die. You. Lying. Helen did say that you did. You're keeping them here. They're being torn apart between two roles. That's not true. You're lying. I know they want to be with me again. I know they want to be with me. Oh. Hi, Jody. Yeah, Dom. Good to see you again. We can't let you go. What? We can't kill you either. Oh my god. I don't know what you'll do on the other side. What can I say? Shit is going down. Brian! Oh, man. There might still be a chance to reactivate the field. Get me out of here immediately, Clayton. Agent Clayton, that's an order. Brian! Fuck Consider you! Consider that my destination. You're all gonna die here. We're all gonna die. Insåg han direkt efter. The explosion will be practically instantaneous. We're not coming back. What? Ryan? Ryan? Ryan! Ryan, hello! You're not gonna stop me, Jody. You're not gonna stop me from seeing my family again. Don't die.
you sure this is not the end? Känslorna som krossar mig nu är om detta inte hände senast också. Det där hände inte med mig första gången jag spelade. Garanterat inte. What? Slutade det sådär? Ever since I died, I've let myself float along the cold. Åh, jag skulle kämpa till på slut. Jag ångrar detta jättemycket. Jag ångrar detta så mycket. I am alone with my guilt and my regret. Jag hade velat ta ett annat slut. I'll kill everyone. Ja, och där hade vi Beyond Two Souls.